Hej och varmt välkomna till E2B2s årskonferens 2016. E2B2 är ett samverkansprogram som koordineras av IQ Samhällsbyggnad och finansieras av Energimyndigheten och samhällsbyggnadssektorn. Jag heter Anna Land och är programansvarig för E2B2. Så innan jag lämnar ordet till Åsa, vår moderator, så tänkte jag lite kort berätta om programmet och vad vi gör. E2B2 är ett brett kunskapsprogram och vi har som mål då att bygga ny kunskap och utveckla teknik, produkter och tjänster som bidrar till ett hållbart energisystem och en effektivare energianvändning i bygg- och bebyggelsesektorn. Vi ska vara en kunskapsplattform och vi ska skapa samverkan mellan näringsliv, akademi, brukare och myndigheter. Och vi ska främja internationella samarbeten. Vi har en programbudget som är 280 miljoner kronor och av det så är 140 miljoner kronor då statligt stöd från Energimyndigheten. Och resterande är samfinansiering från samhällsbyggnadssektorn. De projekten som vi har är idag 44 stycken och de täcker en bred palett av frågeställningar. Våra största fokusområden är förstås de uppenbara när man jobbar med energieffektivisering, värme och ventilation och ett effektivare klimatskal. Men helhetssyn och systemperspektiv är någonting som särskilt lyfts fram i programbeskrivningen till E2B2. Och vi har flera projekt som i sig syftar till att bredda perspektiven och skapa en helhetssyn. Till exempel så har vi projekt som väver ihop byggnadsmodeller och energisystemmodeller. Och vi har projekt som utvecklar och effektiviserar byggprocesser. Människor och vanor och livsstilar är också en viktig del i E2B2. Det är en nyckelfaktor för att kunna nå ett mer effektivt energisystem och en effektivare energianvändning. Men det här är de områdena som vi har kategoriserat, de projekten som faktiskt pågår i programmet just nu. Vi har 140 samfinansiärer. Och det här är jätteroligt. Det är ju byggentreprenörer, materialleverantörer, installationsleverantörer, arkitekter, teknikkonsulter etc. Och det är förstås graderat. Och så ju fler projekt och ju större deltagare man är i programmet, desto större text har man. Men det här är ju företag och andra finansiärer i sektorn som har insett värdet av att bidra till kunskapsuppbyggnad och att göra den tillgänglig för fler. De här företagen har bestämt sig för att göra skillnad. De projekt som pågår i programmet, de utförs på ganska många olika ställen. SP är vår största forskningsutförare, de har flest projekt och störst projektvolym också, följt av Chalmers och KTH. Men vi har forskningsutförare från hela landet, från Luleå i norr till Malmö i söder. Ja, när jag stod här för ett år sedan, då hade vi precis startat 10 projekt. Och under det här året och sedan den förra årskonferensen så har vi vuxit så det knakar. Nu är vi 44 projekt i programmet och vi har haft 2 utlysningar under året. Och vi håller på intensivt jobbar med uppföljningen från den fjärde utlysningen i programmet. Och vi väntar beslut under februari månad för de projekten. Men vi räknar med att det kommer in ett 20-tal till ungefär nu. Men det återstår ändå lite medel i forskningsbudgeten. Så därför kommer vi att ha en femte utlysning under våren. Och vi räknar med att den ska vara öppen då från 16 mars till 27 april. Den kommer att täcka hela programbeskrivningen. För jag har liksom täckt in alla områden där. Så att det blir en form av öppen arena kan man säga.
Och nu blir det ju projekttiden relativt kort, så vi räknar med att särskilt prioritera kunskapssammanställningar och synteser. Men vi jobbar ju också intensivt nu då med att prioritera och diskutera och förankra vilka prioriteringar vi ska ha i utlysningen. Så det är en process som pågår, så jag kan inte säga så mycket mer än det jag just har sagt om den kommande utlysningen. Men håll kontakt med mig och med Jörgen Sjödin som sitter här borta, som är kontakten för programmet på Energimyndigheten. Och vi kommer förstås att informera via nyhetsbrev och webb och sådär. Så, men med det så vill jag återigen hälsa er väldigt varmt välkomna hit och hoppas att det ska bli en givande dag och att det blir många samtal och nya kontakter. Och så, jag tycker det är jättekul att få träffa er alla och få ansikten på projektledarna och sådär. Så varmt välkomna hit, och så lämnar jag över ordet till Åsa Julin som är dagens moderator. Mm, tack så mycket, Anna. Ja, jag vill också säga varmt välkomna till den här dagen. Jag heter Åsa Julin alltså, jag är journalist, inriktning på ekonomi och samhällsfrågor, men har också jobbat väldigt mycket med hållbarhetsfrågor och ledde den här konferensen förra året också. Som ju Anna sa så har ju antalet projekt växt i antal ganska kraftigt sedan förra året, och det är ju väldigt kul. Några av dem kommer vi titta närmare på under dagen. Och vi har också en hel del andra saker vi ska göra idag. Vi ska titta på energimarknaden, som vi alla vet är i stor förändring. Vad väntas komma? Hur kan det påverka just det här området? Vi ska höra hur KTH arbetar med samverkan, som ju är en central fråga för E2B2, inte minst. Och det slutar ju också med ett besök för de som anmäler sig till Norra Djurgårdsstaden, som ju är ett praktiskt exempel på energieffektivt byggande i detta nu. Som sagt så är vi väldigt glada för att så många är här idag. Nätverkande, det är ju själva grejen, och jag hoppas att ni tar tillfället i akt att prata med varandra i pauser på lunchen, men också deltar i diskussionerna här från scenen. Vifta med handen om ni har frågor eller kommentarer, ska vi försöka komma fram med en mikrofon. Och detta evenemang kommer att filmas, finns på E2B2s hemsida så småningom, tipsa kollegor eller om ni vill kolla själva. Men nu tycker jag att det är hög tid att sätta igång, stänga av era mobiltelefoner, i alla fall på ljudlöst. Och så ska jag ge plats på scenen för IQ Samhällsbyggnad och Energimyndigheten som står bakom E2B2. Vi börjar med IQ Samhällsbyggnad, Johan Skarendal, varsågod. Och en rungande applåd tycker jag vi bjuder på. Tack för det, Åsa. Jag säljer skinnet innan jag skjutit björnen och inhämtar applåden i förskott. Johan Skarendal heter alltså jag, är programsekreterare på IQ Samhällsbyggnad, och jag tänkte säga någonting om just IQ Samhällsbyggnad och vad vi håller på med. IQ Samhällsbyggnad är en neutral nod och katalysator för sektorsövergripande FOI-frågor. När jag pratar om det här så brukar jag säga att IQ Samhällsbyggnad gör i huvudsak tre saker. Det första är att vi försöker förklara för politiken, för politikerna, att de bör satsa mer resurser på forskning och innovation inom samhällsbyggnad. För det finns ett stort mervärde och en potentiellt stor hävstång för att lösa samhällsutmaningar och för samhällsutvecklingen i stort. För det andra så tar vi ansvar för vad de här förklaringsförsöken leder till i form av att vi driver forskningsprogram och dithörande projekt. En stor del av vår verksamhet då. E2B2 är ju ett av de största, om inte det största, som vi har för tillfället. Och för det tredje så samlar vi sektorn så här som vi gör idag. Både fysiskt och mer abstrakt för gemensamma diskussioner, utbyten, diskussioner om nya projekt, matchmaking och liknande. Om man ska ta och rekapitulera lite på det första området, vad gäller då att vi försöker förklara att det behövs mer resurser till forskning och innovation, så släpper ju regeringen gör ju forskningspolitiska propositioner vart fjärde år. Förra gången det begav sig 2012 så såg läget ut så här, har vi räknat ut. Alltså man satsade i den här typen av samverkansprogram som E2B2 utgör, så satsar man ungefär, staten satsar 250 miljoner ungefär, 300, och sektorn då, den här orangea stapeln, lika mycket. Och vi tyckte att det här var ju alldeles otroligt skralt för en sektor som motsvarar 25% av BNP. Det är ju en väldigt, ett litet promilletal av hela omsättningen som går till forskning och utveckling. Så vi argumenterade kraftfullt då, vi samlade branschen bakom ett gemensamt inspel att vi måste fördubbla det här.
Och vårt argument då gentemot politiken var att om ni fördubblar er del så fördubblar vi vår del. Och det föll, just det argumentet föll ju väldigt god jord hos utbildningsdepartementet 2012. Och konsekvenserna ser vi här till höger. Vi har läget idag där vi förväntar oss, vi har fått en mängd nya program och vi förväntar oss att ett antal nya projekt kommer komma igång i år. Finansierade både av Vinnova via såna här utmaningsdriven innovation och frön och bygginnovationen, inte minst innovationsplattformar. Vi har Formas satsningar på hållbart samhällsbyggande som fortsätter i tilltagande styrka. Och vi har så kallade strategiska innovationsprogram. I år så kom det, jag tror det var 5 nya, varav 3 då har mycket stark koppling till samhällsbyggnad. Vi har Resource som handlar om återvinning och återanvändning av material. Vi har InfraSweden 2030 som handlar om att utveckla infrastruktursystemet. Och vi har Smart Built Environment då, som handlar om digitaliserat samhällsbyggande som IQ Samhällsbyggnad står bakom. Ha, hur ska vi bygga vidare på det här då? Nu har vi fördubblat det här. Om vi tänker då på 2017 till 2020 ser vi att vi har ett antal samhällsutmaningar som vi måste hantera. Det här är välkänt för de allra flesta. Migration, åldrande befolkning, klimat, digitalisering och så vidare och så vidare. Det de här har gemensamt är ju att samhällsbyggnadssektorn har en viktig roll att spela i att vara med och lösa de här utmaningarna. Mycket större än som tidigare varit fallet. Så det är vår utgångspunkt. Det är våra så kallade ingångsvärden som man säger nu för tiden i diskussionen om vad vi tycker att forskningspolitiken ska inriktas på inom det här området framöver. Så vi har haft en lång process under 2015 där vi har suttit ner med våra medlemmar, varav många av er här representerar det här idag, för att liksom workshoppa och ta fram förslag och förankra dem för vad vi faktiskt vill göra och vad vi så att säga bör begära att samhället ska göra och vad vi då kan åta oss att leverera tillbaka. Och då har vi landat i de här 4 förslagen. Så vi har gjort en liten folder som man också kan plocka på sig här ute om man vill ha en fusklapp i framtiden. Det första förslaget är att man fortsätter den här satsningen. Alltså vi vill säkra att man fortsätter satsningen på samma nivå som tidigare. Så att vi verkligen, för vi behöver långsiktighet, den andra punkten. Vi behöver få en bra balans mellan excellent forskning och relevant forskning och utveckling. Och vi behöver kunna ha långsiktiga satsningar. Så vi gillar ju det här med strategiska innovationsprogram, för där har ju staten sagt att man tänker sig 10-åriga program. Även om man bara kan garantera finansieringen i 3-4 år så finns det ett tydligt åtagande. Och vi vill gärna se det mer, för i vår sektor, mer än andra, så behövs det. Tredje förslaget då, det är att vi vill minska risken med att testa ny teknik, nya idéer, nya metoder. Genom att stödja testbäddar och demoprojekt. Och för det fjärde då, vi behöver bli bättre på nyttiggörande av forskning och innovation. Vi behöver inte bara bli bättre på att forska och utveckla, utan vi måste se till att det finns mottagare som kan ta emot det här. Inte minst ute i kommuner, planeringsledet, så behöver man liksom få en kapacitet för att ta till sig nya lösningar. Ja, så det formar tillsammans vårt erbjudande för 2017 till 2020 då. Att vi fortsätter att satsa dubbelt om ni gör det, och vi vill att ni riktar in det på det här sättet. Tack för mig. Tack så mycket, Johan. Du kommer upp igen om en liten stund. Nu ska vi säga välkommen till Anita Aspegren på Energimyndigheten. Där sitter du. Varmt välkommen upp. Jag tror det. Ja, tack. Ja, Anita Aspegren heter jag. Jag är avdelningschef på Energimyndigheten. Och till vardags så jobbar jag med frågor som handlar om energieffektivisering. Och vi är en ganska stor grupp som gör det på myndigheten. Vi är en av 4 sakavdelningar. Och hos oss på vår avdelning så ligger byggforskningen till största delen. Och byggfrågorna som vi jobbar med tillsammans med aktörer i samhället. Och det är ju en stor förmån och också en stor utmaning att jobba med de här frågorna.
med tanke på det som händer runt om i samhället just nu, men också de utmaningar som finns långsiktigt. Vi kan ju se att det är ju så att en debatt som pågår i samhället ändrar sig med tiden. Frågor åker upp på dagordningen och frågor hamnar lite längre ner. Vi har ju haft mycket diskussioner kring vårt behov av att renovera, bygga om det befintliga beståndet. Parallellt har givetvis diskussionen varit hur klarar vi urbaniseringen som pågår både i Sverige men också i Europa. Behoven av nya bostäder i de orter som expanderar. Nu ser vi den diskussionen som vi har på agendan nu, att nu handlar det väldigt mycket om de kortsiktiga frågorna här. Att få bostäder snabbt på platser där de har behov. Det är ju den situationen som både finns på grund av urbaniseringen men också de nya utmaningarna som finns med omflyttningar inom Europa och tillförseln av personer till Europa. Det här är en del att hantera för politikerna här och nu. Och samtidigt så behöver vi också behålla långsiktigheten. Och där ser vi ju också den betydelse som det finns när det till exempel i Paris görs ett avtal. Även om det inte är bindande så kommer det påverka vårt arbete långsiktigt. Och man ska aldrig underskatta sådana dokument, även om jag förstår att många tycker att det känns ju inte så starkt. Men det pekar på riktningar och de har betydelse för vårt arbete även här idag. I Europa så märker vi som jobbar med energifrågor att agendan har ju också svängt. Och den svänger fram och tillbaka beroende på dagsaktuella politiska frågor. Att försörjningstryggheten står i centrum förvånar säkert ingen av oss. Men den är en väldigt konkret fråga för länderna gemensamt. Det handlar om försörjningstrygghet. Det handlar om så basala saker som att se till att man har den energimängd man behöver utan att hamna i maktsituationer i diskussioner på europeisk basis med sina grannländer. Nu ska vi se om det är lättast att trycka pilen ner som jag kommer. Nej, det var det inte. Pilen dit? Nej, då var det den här pilen. Då provar vi den. Så. Och det har ju gjort nu om vi tittar i långsiktiga perspektivet att de mål som har funnits till 2020 på energiområdet ligger kvar. Det är 2020-målen som vi brukar kalla dem för att förenkla sakerna. Och det är ju klimatmål, det är förnybarhetsmål och det är energieffektiviseringsmål. Och det är det som de här förkortningarna står för. Men nu finns det också mål till 2030. Och det är faktiskt väldigt värdefullt för då kan vi fortsätta det långsiktiga arbetet. Och på energieffektiviseringsområdet så höjs målet till 27% på EU-nivå. Vi vet inte hur vi ska jobba riktigt med de frågorna ännu här nationellt. Det är också så att det är 27% på förnybart. Och man ska dessutom se över målet på energieffektivisering och se om man ska höja det till 30%. Så det rör på sig. Och då kan man fråga, är det här, har det här någon praktisk betydelse då? Ja, det har väldigt mycket praktisk betydelse för oss. För oss som sitter här inne i rummet. För det är ju så att för att nå målen så behöver man ju jobba med åtgärder, med aktiviteter, få med alla aktörer i länderna i Europa. Och då är ju vi nyckelspelarna i det här pusslet som behöver göras. Jag är inte kompis med den här idag. Så, trycker jag på den istället. Och då är det så att en del saker kommer att hända här och nu under det här året inom EU-systemet. Energiunionen är det nya som finns inom kommissionen för den här mandatperioden. Och under det paraplyet så finns det åtgärder som behöver göras för att nå de långsiktiga målen som jag just visade. Och det är bland annat att se över lagstiftningen. Och när vi ser över lagstiftningen så är vi i de här ANA som står i de här bilderna.
Alltså vi tittar på vad är den gemensamma, minsta gemensamma nämnare som behöver gälla. Och då är det på EU-nivå. Och här kommer det under det här året, det ses över bland annat ett lagstiftning som heter byggnaders energiprestanda. Det är ett direktiv. Och energieffektiviseringsdirektivet. Så där kommer vi lägga en hel del jobb för att vara med och se att den lagstiftningen är på en bra platta när det gäller att se till om vad minsta gemensamma nämnare är på EU-nivå. Så det är ja. Sen vet ni ju också att vi behöver jobba med det som finns i B. Nämligen det stora beståndet. Det som behöver byggas om, renoveras aktivt. Där det finns aktörer som vi är som behöver kanske testa ny teknik. Försöka implementera saker som har tagits fram. Och här kommer vi jobba nu med regeringsuppdrag. Och innan jul så lämnade vi svaret på ett regeringsuppdrag som handlade om att vi ser ett behov av att det finns ett informationscentra här i Sverige för de som ska jobba aktivt ute i lokaler och bostäder med renoveringar. Så vi har lämnat ett sådant förslag till regeringen. Och det är för att jobba med hela den här gruppen. Och sen har vi ju C då, som inte får glömmas bort här, för det är här vi är idag. Det är nämligen alla vi som behöver vara med för att få saker och ting att utvecklas. Att ta fram ny teknik, att ta fram ny kompetens, att jobba med demonstrationer. Och forskningen är ju här extremt centralt. Jag visar den här bilden för att visa att hur viktigt det är med att forskningen finns här. Och hur forskningen påverkar hela systemet. Vi kan inte jobba med lagstiftning om inte vi har en forskningsfront. För där vet vi ungefär vad framtiden kommer att ge oss för möjligheter. Och när, som i det här fallet då, vi har samverkan kring våra forskningsprojekt, då känner vi oss ännu tryggare på Energimyndigheten. För då vet vi att aktörerna som ska vara med att jobba i B och bli beroende av A finns med i diskussionen av vad är tekniskt möjligt, vad är det som är möjligt för oss utifrån vårt användarperspektiv beteendemässigt och så vidare. Så ni är extremt centrala i det här arbetet att jobba med samhällsutveckling. Hur ska jag nu? Paus kör vi redan. Men vad bra, vi börjar inte om. Så, den bilden kör vi istället. Och då försöker vi på, när vi jobbar nationellt att lägga upp ett pussel och se, har vi olika saker, insatser på olika områden för få saker och ting att hända i samhället. Vi behöver ju forskningen här och vi behöver innovationerna. Vi behöver också demonstrationerna och en av de här förkortningarna som göms bak. Jag fick inte plats med alla långa ord här, för NNE står för nära noll energibyggnader. Det tar hela PowerPoint-bilden. Och NDS som står under demonstration är faktiskt Norra Djurgårdsstaden. Och sen behöver vi ju också de här teknikupphandlingarna för att få ett utbud på marknad. Och så måste det ju finnas en efterfrågan. Och där finns ju företagen förstås. Och alla brukarna som är involverade både i lokalerna och i bostäderna. Det här pusslet ger oss också fingervisningar om vad saknar vi för någonting. Men vi kan inte ta fram allt det här själva, utan vi är helt beroende av er. I att se vad behöver vi göra mer av. Var behöver vi forska mer kring? Vad behöver vi för ytterligare åtgärder för att få någonting att hända? Och när jag säger någonting så menar jag saker som i steg förflyttar oss mot de övergripande målen. Det är ett pussel som är fantastiskt spännande att jobba med och som ger oss väldigt mycket möjligheter. Men det är också en svaghet förstås, för att missar vi någonting i det här, då kommer vi inte framåt. Och kommer vi inte framåt, då missar vi chansen att tänka att när vi pratar energi så är det så att energieffektivisering
är det första man ska tänka på innan man börjar prata om andra tillförselkällor. För kan man jobba med energieffektivisering så löser man många andra saker samtidigt. Och att man ser energieffektivisering som en tillförselkälla. Det är vårt utgångsvärde i det här, och det är också den diskussionen som sker just nu på europeisk basis och internationellt inom energiområdet. Och sen är det så att vi jobbar ju för att vi ska skapa ett energismart samhälle med mervärden inom andra områden. Och det är extremt påtagligt nu när vi har jobbat med det här med att få till renoveringarna. För det handlar inte bara om energi. Vi är väldigt snabbt i bostadspolitikens ekonomiska förutsättningar och i den sociala dimensionen. Det handlar ju om människors bostäder som ska renoveras. Har de råd att betala mer för hyran? Har de råd att bo någon annanstans under tiden renoveringen är? Det kostar ju ändå kanske extra kostnader i samband med att man behöver utrymma och så vidare och så vidare. Men det gör ju också det här området extra spännande att det är så här komplext. Och här är vi nu på forskningssidan. Vi är i de här tårtbitarna och jobbar generellt med forskningen på myndigheten. Det är den nya indelningen som vi har föreslagit regeringen. Nere ni ser på vänstra sidan är det vi jobbar med när det gäller byggforskningen. Och här kan alla de delarna vara aktiva bidrag till att skapa en måluppfyllelse både nationellt och på EU-nivå. Och dessutom skapa bra bostäder, bra lokaler som upplevs av användarna som väldigt attraktiva. Och det är ni som är lösningen på hela den här ekvationen och det här pusslet. Och vi på Energimyndigheten är en katalysator i detta arbete. Så jag ser verkligen fram emot den här dagen, och jag hoppas att ni har mycket idéer och inspiration som vi kan ta med oss hem också. Tack så mycket. Tack så mycket, Anita. Kort fråga bara, Anita, innan du går av scenen. Jag skulle höra, du betonar verkligen det här med samverkan som ju är ett centralt begrepp för det här forskningsprojektet. Skulle du säga att det har varit för lite av den varan tidigare? Ja. Ja, kort svar. Ja, det kan jag verkligen säga att det tycker jag. För att just av de skälen jag tog upp här så tycker jag att det är så centralt. Nu vet jag att i det här programmet så har det nu blivit ganska bra. Det har kommit in i de här senare förra året, så kom det väldigt många fler som ville vara med och jobba i projekten. Vilket jag uppskattar verkligen mycket. För att det är A och O. Ska vi lyckas så behöver vi ha med alla aktörerna. Både aktiva forskare, de som ska använda det här i praktiken och vi som är med i det här styrsystemet bakom. Vi kommer komma in på det senare idag. Att det är ju inte så att någon är emot energieffektivt byggande. Alla är ju ändå för. Ändå är det väldigt svårt att dra åt samma håll. Om du kort skulle beskriva vad du ser de största liksom utmaningarna för att få med alla på båten. Hur ska man göra det helt enkelt? Ja, jag tror att det är just det här med att sätta sig tillsammans och skapa gemensamma projekt som också leder framåt. För går vi var och en parallellt vid sidan om varandra, då tror jag inte vi möts och lyfter de frågor där vi fastnar in i varandras områden. Jag ser det väldigt tydligt utifrån det perspektivet vi har på myndigheten att vi måste jobba väldigt aktivt med kollegorna som har andra ansvarsområden. Bostadspolitiken, energifrågorna, miljöfrågorna, det är de sociala aspekterna här. Det är frågor som kräver andra angreppssätt. Och vi har ju sedan en tid tillbaka en plattform här nationellt som heter Hållbar stadsutveckling. Där vi 5 myndigheter har fått ett huvuduppdrag att sköta den här för att just få oss att jobba ihop. Jag tycker det är ett bra sätt att jobba, och det är väl så vi behöver fortsätta. Och i vår centrala del av verksamheten så är det nätverken. Alltså att jobba ihop med aktörer både inom och mellan branscher som är nyckeln. Utmärkt, och här har vi ju många som
är här just av det skälet, att samverka och arbeta tillsammans. Stort tack för att du var med, Anita. Du kommer med under resten av dagen, och tack också Johan som talade tidigare. Nu ska vi blicka framåt och se lite på, ganska mycket till och med, på elmarknaden som vi ju alla vet är under omvälvning. Och vi har med oss en kunnig person som keynote speaker, ordförande på IVAs projekt Vägval El, även engagerad i ett EU-projekt om innovation inom hållbarhetsarbete. Långvarig medarbetare på ABB. Vi välkomnar Bo Normark med en varm applåd. Den var på mute, så den var på, fast på mute. Okej, jag ska alltså berätta om smarta elnät och framtidens prosumenter, och kanske då prata om elsystemet i lite vidare bemärkelse. Så dagens agenda är, jag ska berätta om elektricitetens roll i energisystemet, faktorer som påverkar framtida elnätet, som faktiskt påverkar hela det framtida elsystemet. Så att alla de här punkterna kommer jag gå igenom. Om vi börjar med elens roll i energisystemet, så vill jag betona, det här är en bild som är från EUs roadmap 2050. Där ni kan se den blå kurvan, den visar alltså den utveckling man hade tänkt sig innan man började tänka förnybart. Det vill säga att elen skulle då gå från att vara ungefär 20% av energianvändningen, gå upp till ungefär 25. I den nya roadmapen så har man alltså då tagit in en oerhört mycket mer förnybar energi. Och plötsligt så säger man att elanvändningen kommer att gå upp till nästan 40% av EU, av energianvändningen. Här, nu pratar vi på Europabas. Vet ni var Sverige är idag? Vi ligger på 36. Så man kan säga att Sverige är idag i fråga om energisystem ungefär där Europa ska vara 2050. Och den här bilden är viktig, för den visar så kopplingen mellan elanvändning och hållbart och förnybart. För det är nämligen så att vind, sol, allt det här producerar el. Och slutsatsen i rapporten är att i alla scenarier man har så kommer elen att växa. Det här gäller dock inte i Sverige kommer att växa, men inte till närmelsevis. För vi har en helt annan utgångspunkt. Några faktorer som påverkar den framtida elnätet och framtida elanvändningen. Och där kan jag säga att inom ramen för det här arbetet i IVAs vägval el, så har vi tagit fram ett antal rapporter, och en handlar om den framtida elanvändningen. De här rapporterna kan ni ladda ner från IVAs hemsida. Det finns även en om produktioner och kommer att komma fler. Jag ska bara visa en sammanfattningsbild. Det här var en arbetsbild när vi tittar på den framtida elanvändningen. För det som är slående, det är ju att vi har alltså haft konstant elanvändning från ungefär 1985. Sen att utöver var helt platt. Och tittar man då framåt, så även med en ökad elektrifiering så är scenarion sträcker sig någonstans mellan 110 och det där snävades in till 180. Det mest sannolika är en viss ökning, men dock en ganska moderat ökning av elanvändningen. Och tittar man, bryter man ner och tittar på ett hushåll till exempel, så är det så att titta på hur kommer elanvändningen att utvecklas. Den svarta kurvan, den visar alltså då förändringen i elanvändningen per dekad. Och ni ser, vi låg alltså på 40%, 70-80. Och sen har det gradvis gått neråt. Och nu ligger vi på en ökning av elanvändningen som är någonstans ungefär 5% på ett decennium. Det som också är intressant om ni tittar på de olika staplarna, det innehåller alltså dels den gröna som är störst på slutet, det är effektivisering. Vi förutser alltså en väldigt kraftig effektivisering av elanvändningen i hushållen. Den bruna där som heter invånare, då kan jag säga att det här är intressant, för det här är alltså en bild som vi gjorde innan vi hade tagit del av Migrationsverkets nya prognos. De staplarna är idag dubbelt så höga om man tittar på den nya prognosen. Det är alltså den största enskilda förändringen som har skett i prognosen, det är faktiskt befolkningsprognosen, vilket som man glömmer bort väldigt ofta. Sen finns det en koppling även till hushållens köpkraft. För hur mycket vi än kan tycka och tänka, så är det så att om vi har en bra BNP-utveckling så ökar användningen.
Men även effektiviseringen ökar. Det är väldigt intressant. Det finns en direkt koppling mellan bra ekonomi och hög effektiviseringsgrad om man tittar historiskt. Så de perioder vi har haft svag BNP-utveckling har haft en svag utveckling av effektivisering. Stark ekonomisk utveckling gynnar faktiskt effektivisering. En punkt som självklart kommer att påverka det här, det är elektrifiering av värmesektorn. Vi har ju alltså elektrifierat värmesektorn i Sverige i olika omgångar. Och när vi började göra så gjorde vi med direktverkande elvärme. Sen blev vi lite klokare och började använda värmepumpar. Sverige är alltså det land i världen som har särklassigt högst andel värmepumpar. Ni vet idag att ungefär hälften av alla villor i Sverige har värmepumpar. Och det här brukar jag säga, när folk säger att konsumenterna kommer att börja investera i energisektorn. Varför börja? Det har de redan gjort. De svenska konsumenterna har investerat cirka 80 miljarder kronor i värmepumpar. 80 miljarder. Och jag brukar jämföra det här med Tyskland. Per person har de svenska konsumenterna investerat lika mycket i värmepumpar som tyskarna har gjort i solpaneler. Och vi har fått otroligt mycket mer för pengarna i Sverige. Det kan ni komma ihåg om ni träffar stolta tyskar. Svenska, det är otroligt mycket mer kostnadseffektivt så här långt. Sen när man tittar framåt så kan det hända att man ska ha sol, för nu har någon hjälpt oss att få ner priset. Tittar man då på framåt, ja, då har vi, det här är alltså en bild från en rapport från Energimyndigheten, alltså att värmepumparna kommer att bli bättre. Tittar vi då på i vägval el, vi tittar på de här olika scenarierna. Även i ett scenario med en maximal elektrifiering av värmesektorn kommer elanvändningen för värme att minska fram till 2050. Även effektuttaget kommer faktiskt att minska på grund av att värmepumparna blir bättre. Så det här är, alltså det finns mycket för, alltså det kan ni ta med, alltså värmepumpar kommer inte att skapa ett effektproblem i framtida elsystemet. Andra faktorer som kommer att påverka är förstås bilar eller elektrifiering av transportsektorn. Jag träffade Dr. Stefan Schmerbeck i början på 2014. Han är alltså ansvarig för Future Technologies, framförallt eldrivlinor i folkvagn. Han berättade då att han visade den här bilden där han sa att vi ligger nu på ungefär 200 km räckvidd på elbilar. Någonstans i mitten på 2020-talet så ska vi upp i 500 km räckvidd på bilarna om 10 år. Men sen så viskade han och sa att egentligen så är det inte sant. Egentligen blir det mycket fortare, men jag får inte säga det. Och vi har jättefight inom koncernen med dieselgänget. För dieselfolket säger att vi gör världens bästa dieselmotorer, hör sen. Och de kommer bli 3% bättre nästa år. Men dock kan jag säga att i oktober 2014 så kom Folkvagn ut med den här planen och sa att 2020 ska vi ha bilar som går 500 km. Och de ska kosta under 40 000 euro, för att någonstans finns det en kritisk gräns där, att en elbil ska kosta under 400 000 för att den ska vara gångbar. Alla kan inte köpa Tesla. Det är viktigare för bilbranschen vad de stora aktörerna gör än vad Tesla gör faktiskt. Tesla har gjort ett fantastiskt pionjärarbete, men det kommer inte bli en vardagsbil. Så inträffade Dieselgate. Det här är alltså då bilbranschens Fukushima. Då världens största biltillverkare föll aktiekursen till hälften på några dagar. Här köpte jag Folkvagn-aktier, kan jag säga. Nu är de uppe där igen. Och skälet att jag köpte Folkvagn-aktier var att jag visste att Folkvagn har ett modellprogram som är väldigt långt gånget på elfordon. De har ambitionen att inte bara vara världens största biltillverkare utan världens största elbilstillverkare. Resultatet av det här var att hela koncernledningen kastades ut. Samtliga, hela koncernledningen åkte ut. Den nya koncernchefen kommer från BMW där han var ansvarig för, gissa vad, BMWs elfordon. Han höll ett föredrag i Los Angeles i januari. Och det var intressant, det var inte en bilmässa utan på en konsumentmässa så lanserade han nyheten att Volkswagen har en helt ny plattform för elfordon med 100 kilowattimmars batteri. Vet ni hur långt man kan köra på 100 kilowattimmar? Ungefär 70 mil. Och då säger han, står då och säger att han ser slutet på fossiläran. Säger alltså chefen för världens största biltillverkare. Slutet på fossiläran.
Och han lovar att före 2020 ska elbilarna ha samma räckvidd som fossilbilar. Så det var ord och inga visor. Men då säger ni att det här elbilar, det är mycket snack och lite verkstad. Det händer ju ingenting, det går så jättesakta. Ja, i och för sig då. Men då har ni hört historien om schackbrädet och vetekornen. Han som då gjorde en tjänst till en kejsare och sa att det enda jag vill ha att jag vill ha ett vetekorn på den första schackrutan och sen dubbelt så många på varje. Ni vet hur många vetekorn det är på sista. Det är mångdubbelt världens veteproduktion. Så dubbelt är mycket. Elbilar har i 5 år i rad i Sverige fördubblats varje år. Fördubblas varje år. Om den takten skulle fortsätta så kommer 2020 samtliga fordon som säljs i Sverige vara laddbara. Alla. Nu tror inte jag på det, inte jag. Jag är optimist, jag tror inte på det. Jag tror någonting på den här kurvan, alltså 30% ökning. Men det innebär att i mitten av 2020-talet så skulle samtliga fordon som säljs vara laddbara. Det är en rätt, så tänk på det ni som säger att det behövs ingen laddinfrastruktur. Jag tror ni tänker fel, de som tänker så. För det är nämligen så att eldrift är fruktansvärt effektivt. Den här bilden visar av 2 skäl. Den ena för att illustrera sådana enorma effektiviseringsmöjligheter man har. Alla sådana här elapparater som man har som har sådana små, fula, stinkande bensinmotorer. Om man elektrifierar dem så blir typiskt energiåtgången en femtondel. En femtondel. Det här innebär att, och så har ett annat grundtips. Allting som går på batteri är energisnålt. Allting. Inte för att spara energi utan för att få lång drifttid. Husqvarna kommer att elektrifiera hela sitt sortiment. Vilket de gör klokt i. Det här kommer inte att påverka elförbrukningen. Och det kommer inte att påverka så mycket. Men däremot så effektiviseringsmålen. Tittar jag. Så är det väldigt bra för det här. Sen låt oss gå över till energieffektivisering då. För det är ett spännande område. Det här är ett område, ni vet. Jag pratade igår om man kan förutsäga teknikutveckling. Det kan man visst göra i vissa. Det här är en teknikutveckling som jag kan garantera att den kommer att ske. Och det är hög sannolikhet att jag lever så ni kan kolla om jag hade rätt. 2020 kommer LED-belysning att vara billigaste sättet att göra ljus. Det kommer att vara absolut billigt. Det finns ingenting som är billigare. Och effektiviteten på LED-lamporna kommer att ligga någonstans uppe i 200 lumen. Och varför vet jag att det här är så jättesäkert? Jo, för att de här komponenterna, de finns redan i labb. Det innebär att tekniken finns. Och det enda som krävs för att få ner kostnaden är volym. Så den här utvecklingen är oerhört sannolik. Sen är det en annan sak. Sen förstår inte jag varför man ska ha ledbelysning. Varför man ska stoppa in det i en glödlampa. Det är ju oerhört korkat. För det är nämligen så att det blir mycket effektivare om man inte gör det. Så det vet ni säkert redan om någon ska prata om belysning. Att montera chippen direkt och kasta bort den i lampan. Så blir det effektivare dessutom. Så det här kommer att hända. Det här har redan hänt. Att tv-apparater har blivit effektivare. Det här har då för skoj skull. Bilden är gjord 2011 men den stämmer faktiskt. Att om ni köper en 40-tums tv. Med en teknik som fanns 2011. Det vill säga den upplösning som fanns. Så har den idag en effektförbrukning av under 30 watt. Den här tvn går nästan inte köpa för ingen vill ha den. Idag så köper vi en helt annan sak. Och imorgon kommer vi köpa såna här istället. Alltså man tar ut det. Det blir större, man får högre pixeltäthet. Alltså idag så pratar man 4K, 8K. Varje sån här bildpunkt drar energi. Så att trots att vi är vansinnigt mycket effektivare så kommer morgondagens tv kanske dra mer i alla fall. Och det här vet Anita också. Det är bekymret när man ska effektivisera. Och sen är det väl så att om man tittar på tv. Det är inte så många som är bekymrad över elräkningen när man ser på tv just. Sen lokal elproduktion är spännande. Jag var ständigt förvånad över människor som ritar framtidsbilder. Där alla har en liten vindsnurra. Det har för mig varit helt obegripligt. Och skälet är på kurvan ni ser här. Det är att. Storleken har betydelse, det vill säga att den specifika kostnaden minskar dramatiskt om man ökar storleken. Sen kan man säga att det visar också något annat, för det här är kostnadsutvecklingen på vindkraft. Ni ser att det har faktiskt avtagit. Det här går inte hur länge som helst.
Och jag kan säga att man börjar närma sig nu att det inte är säkert att nästa generations vindkraftverk blir så väldigt mycket billigare. Trots att man gör för att man får nya problem. Man måste ta till dyrare material för att kunna få till det hela till exempel. Sen brukar jag säga också att idag kan vi i Sverige producera vindel för ungefär 50 öre i kilowattimmen. Om det är någon som tycker att 50 öre är för mycket för en kilowattimme, då säger jag, tycker ni verkligen det? Är det ett bekymmer om elen kostar 50 öre jämfört med andra alternativ? Och andra alternativ är ju till exempel sol. Där ni ser att kostnaderna faller också. Och här, till skillnad mot vind, så här ser jag ingen botten på kostnadsutvecklingen. Jag ska snart förklara varför sol kan bli nästan hur billig som helst. Men det viktiga med den här bilden är att visa skaleffekten. Det här är kostnaden för en stor solanläggning förväntad och det här är för en liten. Och ni ser att det är förbluffande samma. Det vill säga att det finns ingen skaleffekt på sol. Det finns ingen anledning att bygga en stor solanläggning för att spara pengar. Man kan lika gärna bygga en liten. Det här är alltså framtidens decentrala produktion. Vindkraft kommer inte att vara decentral. Den kommer att vara central och centraliseras ännu mer. Sen lite grann, vad är det som gör att man får ett genombrott? Det här är ett annat sätt att illustrera kostnadsutvecklingen för sol. Ni ser att den har gått ner och gått ner och gått ner. Men det var ju här borta som det började hända saker. Och vad var det som gjorde att sol då kom? Jo, det var att man hade kommit tillräckligt nära i kostnad. Och sen, som ni alla vet säkert, att tyskarna satte in ett enormt stödsystem som gjorde att man fick upp volymerna. Och det finns en direkt koppling mellan volym och kostnad. Så att man pressade ner kostnaderna enbart genom att öka volymen. Och sen idag kan jag säga, det som driver solutvecklingen idag, det är något helt annat. Och det är att man i område efter område, land efter land, når det som kallas grid parity. Det vill säga man kan producera lika billigt lokalt som man köper det från nätet. Och då går det här av sig självt. Så det är ingen slump idag kan jag säga att sol, det är inte Tyskland längre som installerar mest sol, det är faktiskt Kina som gör det. I Sverige då? Ja, kom ihåg det här med att utvecklingen är väldigt snabb. Alltså det här är utvecklingen av sol i Sverige. Och det är så här att det svenska energisystemet behöver kanske inte solel. Men bekymret eller möjligheten så vill att det är inte det svenska systemet som bestämmer. Det är konsumenterna själva som bestämmer om de vill ha det eller inte. Och det kan ju vara dystert för en del att veta, men så är det faktiskt. Och konsumenterna bestämmer i ökad grad att de vill ha sol. Idag så vet ni att stödsystemet är nedtrappat. Det finns fortfarande ett stöd. Men jag brukar säga att stödet i Sverige det motsvarar ungefär kostnadsreduktionen på 1,5 år. Möjligen 2. Så att stödsystemet hjälper till att skynda på. Men utvecklingen kommer att ske i alla fall. Och även Sverige kommer att komma i ett läge där det här inte är, det har ingen betydelse var någon tycker och tänker någonstans. Utan det konsumenterna kommer att avgöra om de vill ha det eller inte. Sen teknikutveckling igen. Idag har solpaneler en verkningsgrad på cirka 20%. Det finns en lång rad teknikspår som leder till en högre verkningsgrad. Och för mig är kostnaden kommer att bli låg, men man kommer även att nå högre verkningsgrad. Man kommer inte att nå 80% som det här säger. Men däremot tror jag det är mycket rimligt att man kommer att fördubbla verkningsgraderna till 40 inom en rimlig framtid, kanske bortåt 2030. Sen behöver felande länken det batterier. För har vi nu sol till exempel, eller vad än vi har, så ska vi ha en felande länk till batterier. Det här är kostnadsutveckling för batterier. Så det här var en prognos som kom ut ungefär vid 2014. Då trodde man att 2015 så skulle batterierna ligga under $400. Det var många som sa att det här är omöjligt, kommer aldrig att hända. Och sen ser ni att det går ner mot under $100 2025. Ingen trodde på den här prisnivån 2015. Men det fanns en som trodde på det, och det här är ju Tesla-mannen själv, Elon Musk. Han lanserade, och det här är en av de absolut skickligaste PR-kampanjerna som världen har skådat i modern tid. Långt i förväg så sa han att i viss datum så kommer Tesla att lansera en sensationell nyhet. Alla visste vad nyheten var, det vill säga att det var ett batteri som man ska ha hemma. Och lik förbaskat så blev det en jättesensation.
Jag sa det i någon annan sammanhang. Jag googlade 5 dagar efter lanseringen. Då fick jag på ett Powerwall. Jag fick 360 000 hits. Sen testgooglade jag på Volvo. Då fick jag 60 000. Det var efter 5 dagar. Och vad var det han lanserade? Jo, det är ett batteri som man kan få i olika färger. Plus den geniala idén att istället för att man stoppar batteriet i källaren så ingen ser det, så smäcker man ut på väggen, gärna på utsidan av huset, så alla ser att jag hade inte råd att köpa en Tesla, men jag har ett Tesla-batteri i alla fall. Det var det ena. Det andra, det var prisnivån. För prisnivån var en sensation. Man lanserade en, den här är för hemmabruk på 10 kWh, kostar alltså $350 per kWh. Och sen ett större block på 100 kWh för $250 per kWh. Det här var som prisnivå som man hade förväntat sig skulle inträffa om 5 år. Sen bygger man världens i särklass största batterifabrik i Nevada nu. Den är snart färdig. Den har börjat producera faktiskt. Den kommer att producera lika mycket batteri som man gjorde i hela världens alla batterifabriker 2014. När den här är färdig så kommer dock resten av världen också att bygga, göra väldigt mycket mer. Men det är alltså en gigantisk satsning. Så för övrigt, om man ska prata om det här. Ni vet att USA det är då fria marknadens land. 50% av investeringen är stöd, kan man säga. Sug på den. Det är ungefär $2 miljarder man har fått. Så teknologiskt är det inget nytt. Men det är en ny aktör på energimarknaden. Det sätter en helt ny nivå på batterilager. Jag kan säga att branschen är skakig. Det här var alltså en tredjedel av vad batterierna kostade i Tyskland innan det här kom. Tyskland har batteripriserna halverats efter det här. Ny modern design, jättebra smart idé och ett enormt genomslag för tanken på att man ska ha lokala distribuerade energilager. Vad kan man göra med sånt här batteri? Ja, vi har gjort simuleringar på KTH i ett svenskt normalhushåll. Om man sätter in inte ett Tesla-batteri på 10 kWh utan ett batteri på 3 kWh, en tredjedel så stort. Och kilovolts så kan man alltså sänka toppeffekten med 80%. Från 2,4 kilowatt till 0,4. Ni vet att med demand response som alla pratar om, då kan man sänka toppeffekten med ungefär 20%. Här sänker man med 80. Kommer ni ihåg vad det kostar? $350 per kilowattimme, det kostar idag 10 000 kronor. Det kostar 2025 att kosta ungefär 3 000 kronor ett sånt här batteri. Något att tänka på. Batterier är en teknologi som fortfarande är teknologiskt väldigt ung. Jag såg uppgifter på att de senaste 3 åren så har man globalt satsat mer pengar på batteriforskning än man gjorde de tidigare 100 åren. Det är en av de teknikspår man tittar på, litiumluftbatterier, som kommer att, kan alltså bli upp till 10 gånger högre energitäthet. Någon av de här kommer att lyckas. Det kommer att ta, om det tar 5 år, 10 år eller 15 år vet vi inte, men någon kommer att lyckas. Så kom ihåg att batterier är fortfarande bara i början av utvecklingsäran. Trots det kommer vi att ha batterifordon om några år som går lika långt som fossilbilar. Sen är frågan, hur låg kan kostnaden bli? Det här är en mycket spännande övning. Så att man, antingen kan man räkna, va? Och det är jättesvårt. Man kan sätta väldigt stora former att räkna. Men sen vill jag förenkla för er, för att det här är ju väldigt jobbigt att räkna. Jag kan ta om svaret av allt det här. Hur billig kan en produkt bli? Och den kan bli 2 gånger materialpriset. Så det här är jätteenkelt. Jag brukar säga, det var min forskningschef när jag jobbade på ABB. Det var han som lärde mig det här. Och så sa han att säg inte 2 gånger för det låter så tillyxat. Säg 1,8. Det låter mer som det är någon kalkyl bakom. Så jag säger alltså 1,8. Med den här formen kan jag säga, det är därför jag vet att LED-belysning kan bli hur billigt som helst. Materialet kostar nästan ingenting. Solceller kan bli nästan hur billiga som helst. Vindkraft kan inte bli så speciellt mycket billigare än det är idag. 1,8. Sen är avslutningsbilder. Framtidens hus, finns de? Ja, det finns redan. Ni känner säkert har sett de här bilderna. Hans-Olof Nilsson, den första som kopplar bort sig från nätet i Sverige.
Han har batterier, han har vätgaslager, han har solpaneler. Han producerar ungefär 3 gånger så mycket energi som han använder. Och sen får han ibland den oerhört fåniga frågan, kan det här löna sig? Och då säger han sol, ja men det är jättekul, säger han. Det är... ni jobbar med byggnader. Här ska ni veta att likström är på väg in. Nu kommer likström i hemmen. Det är nämligen så ska vi koppla ihop våra bilar, solpaneler och rest så ska vi ha ungefär 300 volt. Standardiseringsarbete pågår. Sen allt annat smått och gott. Det ska man, då har man diskuterat nu i decennier vilken spänning man ska ha. Nu har vi lösningen. Det är det här det blir. Det blir USB. Då vet ni det. Sammanfattning. Elanvändningen kommer att öka. Vi får mer förnybar elproduktion. Man elektrifierar mer. Men samtidigt så blir den effektivare. Så nettoeffekten i Sverige blir att det blir ungefär lika. Fast möjligen en viss ökning, men inte mycket. Konsumenterna blir prosument. Har redan skett. Brukar säga, varför kan vi inte erkänna att det redan har skett i Sverige? Och några spådomar. Vind blir något billigare. Vänta inga tekniksprång. Sol, batterier och led blir mycket billigare och tekniksprång är sannolika. Batteriutvecklingen kommer att innebära ett genombrott för elektrifiering av fordon och batterilager i hus kommer att bli en självklarhet, tror jag. Och elförsörjningen blir DC. Vi ska alldeles kort ta en paus. Jag vill bara säga en kort fråga. Du hade några spådomar här. Ja. Om vi träffas här igen om 5 år, vad har inträffat? Ja, det är alltså, alla de här har de är på väg. Alltså, vind kommer då att vara något billigare, men inte så mycket. Solbatterier och LED kommer att vara mycket. Som jag säger, om 5 år då har det halverats på alla de där ungefär. Och batteriutveckling, ja det stämmer det. Elförsörjning med DC, det har inte skett va? För att det går lite, men det borde kunna ske. Mycket kort bara, ja. Vilken forskning skulle du vilja se? Många forskare finns här i publiken. Nej, jag tycker man ska fortsätta göra som vi gör, som vi är duktiga på, att titta på systemfrågor. Absolut, alltså det är, och sen är jag en stor vän av det här med beteendefrågor. Alltså jag tycker det, även om jag inte själv är i branschen, det brukar jag säga, när jag jämför med andra i andra länder så tror jag, där har Sverige vi ovanligt duktiga att koppla ihop beteendeforskning faktiskt med annan forskning. Mer beteendefrågor i forskningen. Ja, tycker jag nog. Stort tack. Jag tycker vi bjuder på en till applåd och sen tar vi en kopp kaffe. Och vi träffas här igen 10:45.